Elever, personal. Jag heter Marie-Louise Hennel Sandström. Jag är vice ordförande i stadsdelsnämnden, Majorna Linné. Och jag är jätteglad och hedrad att vara här på nyinvigningen av Oskar Fredriksskolan. Och som ni ser på skolan har den ju funnits väldigt länge. Den byggdes ju 1897. Det var en arkitekt som hette C. Adrian Pettersson som ritade skolan. Och den har alltså funnits mer än 100 år, och nu hoppas vi att det kommer finnas många 100 år till förstås. Och när jag började i stadsdelsnämnden 2006 så pratades det väldigt mycket om att skolan behövde renoveras. Vi var här flera gånger med stadsdelsnämnden och besökte skolan. Vi var med på flera lektioner. Och en gång när vi kom då hade golvet rasat i en lokal. Och då förstod jag att det var bråttom att skolan måste renoveras. Och jag vet att alla har varit väldigt tålamodiga och delaktiga och engagerade i denna renoveringen och flytten när ni fick vara på Nordenskolan. Och vi är jätteglada nu att det är en sån fin skola som ni har här nu på skolan. Jag vet också att Bamba har blivit väldigt fint nu när det är tillagningskök. Och efter idag så kommer vi ju få äta extra gott i Bamba. Så att efter talet här så kommer alla få gå med ner till Bamba. Och då kommer vi även klippa band och så blir det lite mer musik nere här i Bamba. Och när jag ville läsa om skolan så läste jag, och då stod det att det har gått några kändisar här på skolan. Visste ni att det var många kändisar härifrån? Det var den jag läste först om, hette Carl Corneliusson. Han har spelat fotboll i landslaget. Han var först med i Masthuggets bollklubb. Och sen kan komma med i landslaget. Så han står som den mest kända från skolan. Och nu när jag har sett idag så vet jag att det kommer bli många mer kända. Både som sjunger och spelar och som går här på skolan. Så jag får se fram emot att se en jättelång lista på alla kända som gått på Oskar Fredriksskolan. Och när man läste om skolan så har jag också läst att ni har fått priser här på skolan. Det var ett pris som hette På egna ben, som Trafikverket hade. Och då var det elever som var duktiga på att gå eller cykla eller åka med kollektivtrafik till skolan. Så det var ett jättebra pris, för det är ju jättebra om man kan göra det förstås. Sen såg jag också att när det fått ett pris som hette Årets äppelträd. Och det var ungefär 10 år sedan. Och då var det både elever och personal och föräldrar och många andra föreningar runt omkring som var med och gjorde ordning lekplatsen nedanför skolan, som blev jättefin. Och det priset såg jag stod inne hos rektor, var jättefint äpple. Så jag förstår att det var mycket bra arbete ni la ner där. Så att jag har förstått att ni är väldigt duktiga och engagerade. Det finns en väldigt engagerad föräldraförening som arbetar mycket för skolan. Och jag såg också när jag kom in idag och skulle gå på ängpromenaden, så möttes jag av en elev som hade på sig en tröja. Och då tänkte jag att det här är Göteborg. För då stod det Masthuggsskolan, eller det stod förstås Oskar Fredriksskolan, en skola på hugget. Tänkte jag, bor man på Masthugget så är det givetvis en skola på hugget. Så jag kände att det är både en Göteborgs skola förstås som har lite humor. Men jag vet att alla är jätteduktiga och att ni trivs väldigt bra på skolan. Och det ser man ju när alla arbetar för att skolan ska vara kvar och att den ska finnas och fungera. Och nu tror jag att det kommer bli ännu mycket bättre när jag har fått en sån här fin skola som har blivit här. När den är nyrenoverad här. Så att jag vill säga att jag vill gärna att ni ska hurra för skolan faktiskt. Jag tycker det är så roligt att det är en så bra skola. Så jag tänkte att vi ska alldeles strax hurra för skolan. Och efter hurrandet så kommer rappbandet komma igen. Och sen går vi ner i Bamba. Och då kommer jag få ta en sax och klippa bandet. Så att den blir riktigt nyinvigd skolan. Och så blir det soppa. Och så blir det lite mer musik där nere också i Bamba. Så jag tänkte först nu att vi tillsammans kommer hurra 4 gånger för skolan. Är ni med på det? Ett fyrfaldigt lever för Oskar Fredriksskolan. Den lever! Hipp hipp! Hurra! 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 Då välkomnar jag rappbandet igen. Jag med! Jag med! Ja, det är inte samma.